Titta på det här. Otto Rosengren avslöjade den stora anledningen till att han valde att komma till Malmö FF. Kolla in det hela i den här videon. Mjällby AIF ville sälja till utlandet, men Otto Rosengren valde att stanna i Sverige. Den 20-årige mittfältaren förklarar vad som avgjorde till Malmö FFs fördel. Just nu känner jag inte mig redo att gå utomlands riktigt, utan vill stanna kvar i allsvenskan och testa på en annan miljö, säger Rosengren. U21-landslagsmannen blev klar för MFF innan midsommar med en övergångssumma på över 15 miljoner kronor enligt Aftonbladet. Detta trots att Mjällbys sportchef Hasse Larsson helst ville sälja Otto Rosengren utomlands i detta eller ett senare transferfönster, vilket han berättade för Fotbollskanalen. Enligt mittfältstalangen började Malmö visa intresse för 2-3 veckor sedan. Först var väl jag lite halvt tveksam. Men efter jag tänkt över vad som är bäst för mig och vad för klubb Malmö är så blev det rätt självklart till slut att det skulle vara det bästa för mig, säger Otto Rosengren. Vad tvekade du över? Dels tänkte jag innan att jag ville utomlands, men då tänkte man kanske inte att Malmö skulle komma in i bilden heller. Sedan blev det att jag fick väga in allt och vad som är bäst för mig. Just nu känner jag inte mig redo att gå utomlands riktigt, utan vill stanna kvar i allsvenskan och testa på en annan miljö. Se hur mycket jag kan utvecklas. Jag tror att alla medel finns här för att göra det. Rosengren betonar att han och Larsson är vänner och att sportchefen också tror att detta är rätt steg för den egna produkten. Rosengren hann dock bli orolig när Mjällby nobbade MFFs inledande bud. Ja, lite. Mjällby är väl inte något jättestort fan av Malmö så jag vet att de helst ville sälja utomlands och det har Hasse också sagt efter. Men jag trodde alltid att det skulle lösa sig och vi hade en bra dialog. Jag tror att Malmö och Mjällby också hade det. Ja, det var skönt att löste sig, säger han. Och du, fan. Vad har du för förväntningar på Otto Rosengrens framträdande i Malmö? Lämna din åsikt i kommentarsfältet nedan. Gillade du den här nyheten? Lämna en gilla på videon för att hjälpa oss att nå fler och fler fans här. Det hjälper vårt arbete mycket. Tack, tills nästa video.